Siktar du på någonting nu? Va? Hallå där, softis! Hallå där! Köp blåbär! Hallå många gånger! Köp farmors gamla långkalsonger! Idag är det en sån här underbar fredag igen. Mm, det är alltid skönt med fredagar. Jag tycker det. Imorgon är man ju liksom ledig. Inte för att jag har någonting att göra om dagarna ändå liksom annars, men... Nej, i och för sig. Men du är ändå... Du behöver inte känna ångest för att du är ledig. Lite så kanske. Ja, så kan vi säga. Vi... höll ju på med en ganska cool grej här som det var någon som sa i någon kommentar förut. Jag kan lägga ditt namn om jag kommer ihåg det i redigeringen. För jag skrev upp det förut, den som skrev det här första gången. Aha, du tittade upp det sen? Ja, eller jag tittade upp det när de skrev det första gången. Tänkte jag, det här är en rolig grej att göra. Vi ska bygga en hamn. En sån här port. Port, ja. Ja, en port. Inte huge dock. Någonting med C i början istället. Mm. Citron. En huge citron ska vi göra. Gjorde du den bredare här? Nej. Eller, ja. 13. Det är ju bra med udda tal. Okej, okay. Ska den vara som den här då? Ja, det tycker jag. Tills vidare i alla fall. Ja, men så vidare! Det här är UFOs avsnitt. Just det, vi... Så det här var han som ville bygga det här. Vi har ju börjat med en ny grej nu som vi inte berättat om. De kanske inte fattar när vi säger UFOs avsnitt. Nej. Nej, gör de inte. Nej, vi skiter och berättar det. Ja. Ja. Så det här ska alltså bli en hamn det här. Ja. Vi har ju en liten överraskning till er som vi berättade i gårdagens avsnitt av Dead Space. Ja, just det, vi sa det då, ja. Ja, vi sa det. Det var torsdag igår. Mm, ja det var det. Sa vi en grej. Hemska torsdagar och höster. Och det kanske ni märker att vi drar ut på det så mycket vi kan nu. Vi vet egentligen inte hur vi ska säga det här, men vi kommer börja med Minecraft-videor, vanliga den här serien, på tisdagar och fredagar. Mm. Och anledningen till att vi börjar med det är att vi helt enkelt får mycket mer visningar på det. Ja, och det får vi mer visningar på det, då betyder det att det är fler som vill se det. Ja, exakt! Så det är ganska lätt att förstå vad ni vill ha. Plus att det har varit alla tjatar om just mer Let's Play. Precis! Hur långt ut vill ha den här? Och anledningen till... Alltså, den ska ju egentligen vara bredare. Vi ska ha en stor jävla båt här. Ja, just det. Men det, jag gör den bredare då. Mm. Anledningen till att vi har den på tisdagar och fredagar. Att det är så långt emellan, det är för att vi inte vill ha till exempel på fredagar och lördagar för att det blir så tätt. Mm, precis. Det är tråkigt om de är efter varandra. Oj, sådär. Fylla ut veckan med annat. Du kanske kan ta den där med din silkis. Den har jag icke på mig! Nej, då hugger jag den här då. Min silkis. Hej då! En av mina, menar du? Ja, extrakt. Jag har ju ett par stycken. Så FTB utgår tisdagar. Mm. Och blir... Let's Play istället. Till förmån av en Minecraft Let's Play. Ja, precis. Men så det är fortfarande Minecraft. Det betyder inte att vi inte kommer spela FTB, för det kommer väl på typ lördagar, kanske? Lördagar kommer det på, ja. Mm. Helt. Helt riktigt. Helt korrekt, hen. Hen. Herrn. Alltså, herrn. Mm. Den känns fortfarande jätteliten. Ja, den ska ju vara jättebred. Det vi hade tänkt det. De kommer ju därifrån, så kan man ju tänka sig in här. Ja, precis. Vill man utöka den åt det här hållet eller åt det där hållet? Åt det här hållet, där. För då kan de köra in liksom mer. I feel you. Det gör du, ja. Ja. Får jag räkna här bara? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fan, vad bra du är på att räkna. Tack, jag räknade till 20. Du är mattelärare, va? Mm, ja, fritiden så brukar jag lära ut matte till diverse yngre personer som behöver lära sig ett och annat. Typ Rocco? Typ en brocka, han brukar säga det. Hallå där, alltså, fys är brocka. Jag har ett litet. Han höll på att bli typ en sagofigur. När vi berättar om honom. Ja, tänk om han skulle bli det. Tänk om någon gör en barnbok om Brocko. Brocko, den lilla broccoli. En dag, i det härliga landskapet Skåne, så bodde det en liten pojke vid namn Brocko. Han var en snäll liten broccoli och hjälpte alltid till när det behövdes.
En dag så var jag ute på promenad i det vackra höstvädret och såg en skadad liten potatis på vägen. Hjälp! Hjälp! Sa potatisen. Bråk och gick fram till potatisen och började vråla. Kattspray! Polismaräng! Giraffplåster! Potatisen fattade ingenting och blev jättearg. Den slog ihjäl Brocco med en stor stekpanna och lämnade honom för att dö i ett dike. Sen levde de lyckliga i alla sina dagar. Ja, så är det så här liten... Mannen som uppfann kattspray. Ja. Giraffbajs. Mm. Ja, det kanske inte funkar, jag vet inte. Nej. Nej, okej. kanske så här. Vad tror du om det, så här? Mm. Är det helt ute och... Nej, du är inte helt ute och typ arbeiten macht frei. Jag ska bara hämta en trä. För vi har inte 78 workbenches i trälådan, så jag måste hämta en trä. Okej. Ja, men jag har säkert 15 workbenchar i alla fall. Ska vi göra den längre? Jag måste springa bakåt sitta. Alltså, jag har 18 sten kvar. Ja, jag har ju en del på mig. Kan ju tänkas att vi får börja smälta mer. Ja, men ta dem här så länge. Okej, okay då. Ja, men. Vad skulle... Jo, jag hade en annan idé också. Nu glömde du någonting här. Jag suttar inte dem på dig, utan jag suttar dem på sidan. Jag tar dem strax. Ja, de ligger där nu. 10 minuter har du på dig. Ja, 5. Okej. Okay. Har de sängtiden? Nej, det har alltid varit 5. Jaha! Ja. 10 har du sagt. Nej, har jag nog inte sagt det. Jo, det jag har lärt mig allt från Minecraft har lärt mig från dig. Alltså har du ljugit för mig alldeles år. Ja, det är ju mycket möjligt i och för sig. Det tar jag ju inte ansvar för. Alla dessa år, softis. Som utlandsminister. Vad är det här? Ah, jo, jag fick en ännu bättre idé. Jag hämtar sten och... Jag ska först ge dig stenen, för annars står du bara där och tittar. Ja, jag kan bygga ut här. Jag gör den bredare helt enkelt. Ja, räkna ojämna tal. Ojämnt ska det vara. Hur många är det nu då? Det vet jag inte. Okej. Okay. Men det är ojämnt just nu, så du lägger till 1, 3, 5, du vet, primtal. Ja, oj. Så är det ju rätt. Primtal, jag hatar den här primtal. Jag... Bara för skojs skull, för vi pratade om primtal här. Mm. Så ska pappa göra en liten googling. Och varför ska det vara ojämnt för? För att då har man en mitten. Jaha. Ska vi se om det finns någonting här. Titta, du lärde jag mig någonting av dig igen. Nu. Och om ett halvår kommer du säga, nej men det är inte alls så. Primtal som är mindre än 100 är 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47, 53, 59, 61, 67, 71, 73, 79, 83, 89, 97. Du är lite som han i Cube. Vad är det? Den filmen när några människor är fast i en typ labyrintliknande kub. Den som vrider sig och så kommer och hoppar de igenom väggen och så är de ute i någon annan, så är det som när de är tillbaka igen. Precis, och så en massa fällor och skit i varje rum. Ja, den såg jag många år sedan. Vid varje dörr så sitter det ett nummer och det är primtal där. Det är primtal, ja. Och det är en snubbe som är precis som dig där, som räknar primtal. Ja. Tänkte att det är nog du. Det finns ju en anledning till att jag gillar siffror. Och det är för att du är han. Ja, exakt. Jag var ju med i den filmen. Mm. Var jag. Vet du, Softis, jag ska vara helt ärlig nu. Jag vet inte ifall det är ojämnt. Nej, det är ju... Det är bara wakna lite. Det är ju en nom. Ja, det är ju en nom. Nu ska jag... Hämta sten skulle jag göra, ja. Ja, smälta lite och hämta. Vi hade ju någon låda med sån där. Vad dum jag. Min detagent lyder inte alltid. Hoppar som du, vissa kanske vet. Hoppar du ut i vattnet? Ja. Nej, det är ju fel på hårdvaran. Ja, jo, det är ju faktiskt det. Det är fel på hårdvaran. Ja. Det lät så roligt när du sa det. Oj. Skrattar du då? Nej, inte nödvändigtvis. Det var fel på mjukvaran kanske. Ditt jävla Windows som du byter drivrutiner på varje kvart. Ja, det har ju hänt ett par gånger. Jag hämtar din säng, så ge fan i att dö nu. Okej. Okay. Nu har du ingen... Ja, tjej, du spånar 10 meter därifrån.
Ja, precis, utanför Åsbergs hus där. Nej, inte utanför mitt hus väl. Ja, det kanske är, ja. Det var en gammal Amazon, Chrome. Nej, det var en farm utanför där förut. Och på den kanten på farmen har jag med att vi spåna. Jaha. Jag har väldigt svagt minnade. Ja, vi spelade aldrig in när vi spånade. Men precis när vi hade spånat så startade vi. Hej! Hej! Varför gjorde vi inte det? Var det för att första världen vi drog upp var bara snö? Vi var inte säkra på om det skulle varit bra där, nej. Ska vi sussa här alltså? Där vill jag ligga. Ja. Vänta, så, vänta. Så jag kan titta i... Hej! Hej, hej! Namnet var under dig. Oh fan. Jag tänkte så här, du vet när de sätter fast båtar i. Ja, just det. Men då fick jag en ännu bättre idé. Mm. Ja. Det skulle ut som sådana. Det skulle vara kul om man kunde fästa en lid i en sån där. Det var vart lite dyrt jag gjorde. Vad fan. Det blir skitbra, köp på det. Jag gjorde några stycken. Ja, vi har ju oändligt med järn så att... Jo, precis. Jag brydde mig inte. Det var 30... Ja, vad går åt? Det går åt 31 järn till en anvil. Du bara vaskar massa järn. Jag gjorde 11 anvil. Så det är ju 331. Borde väl bli. Men det här är final countdown här då. Ja, vi kör på den. Men här då? Ska man fylla i det här? Som är över vattnet här. Mm. Så liksom går in. För det kan ju inte sitta här i luften. Nej, det går ju inte. Men hur gör vi där? Vi kan inte fylla ner till... Vi får fylla ut med lite... Nej, men... Vi får fuska lite va? Nej, men så här bara. Ja. Så att den här kommer gå in helt här? Typ ja. Okej. Okay. Sen kanske man inte har en sån här krokig sen. Det vet jag inte. Men typ så att... För hamnen... Sitter ju fast i land. Ja. Hela vägen oftast. Det gör den ju faktiskt. Jag tror det blir snyggare att göra så här än att man gör det, drar ut land så det blir helt rakt. Mm. För då blir det inte så fint. I am with you. Dead or alive, I'm coming with you. Take me with you. Take me with you. Inte det där jobbskast. Jo, det var ju han... Vad hette han? Den... Det var någon... Det var ju han den där Umbongo. Umbongo hette han, ja. Någon infödingsgubbe. Jag var så jäkla inne i den där serien. Ja, jag också. Jag kollade på den jämt. Ända tills jag förstod att hon ljög. Ja, alltså jag fortsatte kolla ändå för att det var ja, det gjorde inte jag. Jag var jättesur för att jag hade trott på det. Mm. Så då ville inte jag se mer och sen tycker inte jag om dem längre. Nej, jag tycker om dem ibland. Jag kollar typ nästan aldrig på YouTube förutom på oss längre. Det är några få jag kollar på oss. Jag gör det varje morgon så kollar jag på oss. Gör du det? Ja, ja, vi sitter och jag och Kim dukar upp frukost där och sen sitter vi och kollar på oss. Ja, och jäklar, precis som jag fast jag kollar inte på oss. Nej, nej men det är asnice. Jag brukar ladda upp oss på morgonen till frukosten. Jaha, nu har jag slut på sten här. Ja, det har ju inte jag. Du heter Ctrl Q. Ja, just det. Control End. Ja, för dig, ja. Mm. Vad är det original? Är det Q-original, kanske? Det är det. Det är det, den här. Den där kan jag inte låta vara kvar. Ser helt gärt ut. Det här, vet du, det här. Nej, så var det 3. Hopp, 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 hopp. Jag hade ändå sand på mig, men... Ah, okej. Okay. Nej, dög ju inte. Nej, min sand dög ju inte. Sen ska man göra någon sorts väg sen in till oss någonstans där. Börja på här, eller var det jag? Det var nog du som började. Åtbörjade. Åtbörjade. Fast du, där, när den varit så här stor så kanske vi inte behöver den mitten. Nej, känns lite omständigt. Ja, när den varit så här stor så tror jag inte... Vad skulle det vara som skulle stå i mitten? Tänka mig då. Det är första jag tänker på i alla fall. En stor varm lasagne. Lasagne? Mm. 2, 3, 4, 5, typ. Ah! Vilket ljud. Där, ställ Vi spassar vill jag göra. Kan du stå? Nej, men jag spassar. Jaha.
Jag tänkte ifall du kunde stå där. Okej. Okay. Mm. Au! Så ser jag ser ut in i den här. Kommer du ihåg det på Adventure Mappen? Ja, fy fan vad det lät. Vad hette den? From Hell and Beyond. From Hell and Beyond, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hur många var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vad tror du det blir bra med så här? Mm. Kan man få det att se ut som typ rep? På den vänster. Nej. Visst kan man inte det? Nej. Det är väl det närmaste du kan komma över cobweb. Nej, det vill vi inte ha. Det är ju riktigt arsel. Okej. Okay. Om man inte har... Oj. Aj! Det var säkert inte meningen. Mm, inte alls. Nej, okej. Okay. Vi säger så. Jag tänkte att man satte en stolpe här nedanför och sen sätter man lid i den och sen in i båten liksom. Men spass. Spassa, spassa, ur, spassa, spassa, ur, spassa, spassa, ur, spassa, spassa, ur. Ska du ha fänsen vart då? Där nere. Där? Ja. Då ser man inte den så jävla Nej! Jag ska slägga sten i huvudet på den jävel. Aj, jävla du, din jäkel. Haha. Ja, snyggt. Smart, och sen, va? För då kanske man inte ser den så mycket. Och så går den ändå upp liksom. Fast det sin... Ja. Men kan man sätta lead från stolpe till stolpe? Det kan jag aldrig tänka mig. Nej. Det har jag i och för sig aldrig provat. Men man, får man stänga in någon djur annars i båten? Ja, det är väl så man gör. Ja. Fast nu lär jag behöva justera den här så det blir rätt. Okej, okay, det är ingen fara. Vi fixar det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det är antingen 3 ut. Eller 5 ut. Eller ta bort. Ta bort dit. 5 ut har vi då. Okej. Är du riktigt säker då? Ja, där kan vi ju kanske fylla i med sand då. Ja. 2, 3, 4. Aj! Jag måste bara springa och kolla så det var 5. Så jag inte säger fel. Det kan vara. Aj! Men det jag tror det är 5. 1, 2, 3, 4. Det är 5! Aj. Gulp. Gulp. Nej, men om du... jag tror inte att... Om du sätter lead... Jag tror inte du kan sätta lead på ett staket om inte andra änden sitter på ett djur. Nej, så är det väl. Vi kan ju prova. Jag har nästan aldrig hållit på med leads. Inte jag heller. Jag har dragit lite grisar och så i det. Ja, jag har ju... Drag en och annan buskis, men... Mer än så vart det inte! Tror du ska säga att du har dragit till något helt annat? Ja, drog en rövare. Mm, i röven. Ja, det är där nere där i det där hålet där jag har, i och min källare. I din källare! Det är ju slimesjunk där. Ja, just det. Så det, vi har lite slimebollar. Har vi. Ifall man men vi har väl lead? Ja, typ 3 eller något. Ja, men vi provar med en först. Se vad det går. Vi har ju... Men de är inte här. Nej, är de inte? Nej! Det har jag lagt förut. Där, de är hela hästar där. De sitter i item frames på väggen. Ja, just det. I ladan, ja. Ja, glöm. Laban. I laban. Mr. Laba Laba. Laggade du eller stannar du? Laggade antagligen. Okej. Okay. Du stannade inte alltså. Jag hoppar för fullt här. Vi har 3 lead. Mr. Laba Laba. Oj, här var det clay och staket. Har du och... Ja, staket. Det har vi där. Massa harden clay och grejer. Coolt! Nej, det går inte, nej. Nej. Du tyckte att du behövde sätta ut ett staket här inne, alltså. Ja. Ja, men då vet jag. Jag går och dränker mig. Ja. Ta koll på den där. Försöker. Jag kan inte ens dränka mig, så jävla värdelös är jag. Kommer du inte ner? Där. Nu. Nej, men jag kommer inte. Jag har ont i knäna. Au! Blir det här? Jaha. Såg det coolt ut förresten? Jag vet inte. Testa igen. Ta nej, med. Men det där. Ser det där coolt ut? Ja. Det ser ut som de sitter ihop, va? Oh! Misstag. Akta bullen 2.
Men vad gör vi nu då? Nu ska vi bygga container kan vi börja med. Det kan vi göra. Ditt lilla Hans Fahlén alltså. Jag tar all clay som är här, för det ska inte ligga här. Ska det ju inte. Kommer jag? Det låg en bröd där också av någon anledning. Det var någon som sa att jag inte skulle kasta ägg på kycklingen, för då kommer den dö. Fast det gör den inte. Nej, den gör ju inte det. Så många ägg som jag har kastat på den där, det har den varit död flera gånger om. Just det, skulle vi ta en liten rackapruttare? Okej. Du menar att vi skulle rackaprutta lite? Ja, tycker du det? Ja, det kan vi göra. Ja. Då ses vi snart då. Det gör vi. Alltså, nu kommer det bajs här från väggen. Ursäkta, stängde lite. Mysigt. Mysigt vi har det. Ligger skavfötters. Skavfötters. Det var jättefint att sova skavfötters. Ja. Luktar så inte helvete. Men... Mm, det, ja, fast det där heter skavfötters det där med. Ja, det gör det ju. Det är väl så man ligger skavfötters. Eller... Varför heter det skavfötters? Skaver man med fötterna? Ja, precis. Man drar väl så mycket med fötterna mot varandra som man får skav. Jaha, skavfot. Det får man inte när ansiktena är i samma skavansikte. Nej, men jag tänkte att fötterna kan ju skava ändå. Ja. Fast inte i ansiktet då, kanske. Jag kan prova. Ah! Jag fick skavansikte! Du fick det. Jag har gjort containrar. Mm, ett försök till containrar. Antingen är containrar eller också så här baracker där folk bor när de jobbar här i hamnen. Ja. Det ser också ut så här. Nu har jag gjort mitt contribution till innehållet i baracken. Ah, eller i... Den där föraktar cobweb. Mm. Men egentligen, varför ska vi ha... Vi tänkte ha kister där inne, men varför? För syns skull, om man går in här så bara... Åh, en kista! Kan man inte bara... Containern är ju kistan. Ja! Tänkte jag. Precis! Det blir ju inte så användbart. Fast men ska vi använda dem? Jag kör kobbel här då. Ja, ah, inte. Det blir jättefint. Ja, det där är ju... Bra att ha saker. Så till exempel nu behöver jag ha lite trä här. Då går jag bara in i en container. Hämtar jag lite trä. Jättesmidigt tycker jag. Det är där har vi till för. Ja. Det är ju inte för att liksom... Ja, i container, där lägger vi en liten container. Och där lägger vi sakerna. Precis! Oj, det vi ska göra nu alltså, det är att vi ska ha en stor jäkla båt. Nej, här. Men vad fan! Va? Nu sitter jag ju och smälter till såna här. Ja, det gör du, ja. Det ska jag ju inte göra. Vad ska vi göra med de här? Blomkrukor. Ja, det kan vi göra. Eller bricks. Ja, just det. Vi ska crafta clayen. Jag har inte gjort någonting av dem där. Jag bara sparar dem som de är eftersom man inte vet vad man vill göra med dem. Nu har jag 17 clay och de ska vi smälta. Yes, det vart lite tokigt där. Du kan ta dem där. Ja, jag kan göra lite krukor här kanske. Ja, helst inte. Nej, då behåller jag dem. Jag tänkte, det är bättre att ha bara själva dem där. För då kan man, när man ska använda, då kan man bestämma. Men då gör jag bricksklossar av allihopa. Men då kan vi inte göra några blomkrukor. Nej, jag vet inte. Skoja med det. Jag tänkte, förstår han inte vad jag menar? Nej, jag förstår inte. Jag stänger in mig. Du är inne, hoppas jag. Va? Ja, det var du. Det var, vad var det vi pratade om? Jordlampor pratade vi om. Ja, just det. Någon typ av belysning måste vi ha. Och för att vi ska ha belysning så måste vi ha användning av det. Och då ska vi alltså ha en väg här så man har någonting att belysa. Ja, där borta lär det bli en väg. Och här lär det bli en väg. Det tycker jag. För här vill man väl gå. Här vill man verkligen gå. Så va, var ska jag? Ja, kobbel bara sen. Och här uppe kan vi inte ens komma upp. Nej, men det tar vi med lyftkran. Vi slänger in och ben där, va? Den tyckte jag passa, den här. Ja, den stänger vi in där. Nej, det var bara, det kändes slöseri. Med en? Ja, det är två var det. Men hur gör djur? Och titta här, det här var störande, kolla. Va? Ser du inte?
Jaha! Ja, nu fattar jag. Ser du? Ja, du vill ha den här i mitten här. Ja, vad jättestörande att den var ett block åt fel håll. Så kolla långt bort i havet, vad fan menar du liksom? Men det där kan jag fixa sen off-cam. Jag flyttar bara hela perrongen ett steg åt vänster. Perrongen? Ska vi titta på lite optioner? Mm-hmm. Vad det kan finnas och hur vi kan tänka oss att göra den. Farbror tappar saker. Ja, jag är gammal. Som jag brukar säga. Mm. Så gammalt. Jag tror du hade en typ njursten där. Det kan vara njursten eller så var det snor bara. Som är jättehård, såna här jättehårda som sitter... I typ på näsan, tippen. Ja. Du vet, typ så här, stått och slipa rosten hela dag och sen ska du peta i näsa, vet du. Då är det ju kört, vet du. Det är ju... Då kommer de kråkorna. Ja, de gör ju det. Ja, jobbigt det där. Vad har vi? Industrilampor. Ja, tyvärr, jag kan inte googla så mycket just nu. Men du kanske kan... Jag måste bara vrida. De som har vridit kobben, så. Nej. Ska jag googla lite? Jag gör det! Vad ska jag söka på? Industri... Hamnlampa. Hamnlampa. Det finns en... Hamplampa. Det finns en YouTube-kanal som heter Hamnlampa tydligen. Jaha, trevligt. En shoutout till Hamnlampa då. Ja, jag måste titta vad det är, om det är spel. Nej, det var ingen som hade lagt upp någon video. Men det var kul! Ja, grattis! Du fick en shoutout på DDG. Det enda jag får upp det är båtar och 3-4-ar. Och en bild på någon som ser ut som Don Griff. Okej. Så vill ni veta hur Don Griff ser ut, sök på Hamnlampa på bilder. Och en utter. Glenn Utter och Göran Fiskmås. Nej, det finns inget. Jag är så sugen på att göra en barnbok om Glenn Utter. Industri gatlampa. Det här är jätte... Ja. Sökt Ikea-lampor. Att jag står stilla nu, därför att jag börjar tänka efter hur en sån ser ut. Men de ser ut som en vanlig gatlampa. Men vi kan väl inte bara göra en sån här tråkig variant. Men en sån som typ går upp och sen hänger den ner på sidan så här. Ja, det är ju den tråkiga varianten. Ja. Men jag har ingen roligare. Det är svårt med de här blocken vi har att välja mellan också. Oj. Vad säger du? Jävla... Han är någon som är och suckar här. Nej, vad fan! Där. Nu håller du käft! Nej, håll! Nu är du tyst. Just det. Om du undrar varför det är hål i taket här. Ja, jag undrar varför det är hål i taket. Ja, okej. Okay. Ja, kul att du frågar. Mm. Jo, det är för att annars funkar inte det här huset som ett hus åt villagerna. Mm-hmm. För då är det inte ljus, solljus vid dörren. Jag lovar att tittarna kommer fråga det ändå. Ja, fast nu sa jag det. Ja, fast det har ju hänt förut. Jo, i och för sig. Så det finns på något mer ställe. Jag kommer inte vart, men det är hård någon merstans. Aha. Men här är ju den tråkiga modellen. Varför fick jag 30 fps när jag gick här bort? Har du det borta där du är nu? Nej, jag hade den nyss. Nu ligger jag på 60 och sen när jag går hit så var det 90. Light and frames. Ja, det kan det vara. Nu har jag 60 och sen har jag 60. Ja, jag vet. Jag kommer ner mycket. Ja, nu är jag konstant på 60. Så att, ja, nu 90. Ja, ja. Mm. Det är light and frames. Jag har en tredjedel när jag tittar däråt. Stabil framerate. Ja. Nej, ja. Men det här är ju en tråkig start. Ja, exakt. Man kan göra den högre så ser den lite tuffare ut. Nu ska jag hämta min berömda Silk Touch. En av dem. Är den berömd? Den är mycket, mycket berömd. Nu ska vi se här. Efficiency 4. Och sen har jag faktiskt Unbreaking 1 på den. Det är inte ofta man har det. Oh. Nej, det är det väl inte. Det är bara för att jag är så snål och la på det efteråt. Nu ska vi se vad Farbosoft ska hitta på här. Nej, jag ska göra likadant fast högre. För det ser lite bättre ut då. Mm-hmm. Ser lite mer industriet ut. Det ser inte så här mysigt ut om den är högt upp. Det är sant faktiskt. Där sa du någonting. Däremot så lyser den ju inte lika bra. Men det är ju väl ambiansen man är ute efter, tror jag. Mm. Eller? Den, alltså precis. Den, det är ju inte... The occlusion. Det är ju ambians. Ja.
Det är ju sinnesron. Mm, ja, precis. Det är den man är ute efter. Man vet att det är lampa där, sen om det gör någon nytta eller inte, det är en annan sak. Men vad tror du om den där då? Så det är som sagt, den är ju väldigt tråkig, men... Mm. Vad har vi att välja på? Ja... Annars har vi den här. Jag ska bara hämta en grej. Den här är ju mycket populär hos ungdomarna. Mhm. Är det någonting med Skrillex eller Justin Bieber? Den här. Den där är ju mycket populär hos ungdomarna. Ja, det här är ju inget alternativ alls, men den är väldigt populär. Ja. Jag har ju en annan modell som jag har uppfunnit helt själv. Jag tycker om när det flyger facklor överallt. Jag snodde alla, tror jag. Ja, jag vet. Jag har inte så mycket kvar nu. Ska jag... Hinner jag... Fråga hunden. Ja. Men hunden säger att det där betyder att ja, men du hinner. Får jag visa? Ja, det var det han sa nu. Du får jättegärna. Okej, tack. Då ska vi se. Det var ett tag sedan jag gjorde den här, men jag hoppas att jag kommer ihåg hur jag gjorde. Vart... Hej. Vi hade inga... Stone brick stairs. Stone brick slabs hade vi inga. Det var lite dåligt, tycker jag. Ja. Varför? Vi har ingen kista för det. Stone brick slabs? Jo. Ja, har vi inte. Just det, jag ska ha en liten lampa ska jag ha. Lampa. Och sen ska jag ha en liten redstone torch. Är det en S-lampa? S-lampa? Mm. Vad är det för något? Ja. Något jag missar? Ja. Aha! Åh, jävlar vad slut i huvudet. Jäklar, helt blåst. Jag tänkte, vad är det för någonting? En S-lampa. Ja, jag fattar fan inte vad du menar. Nu har vi, kan du hämta sängarna? Åh! Oh! Då ska jag bara göra så länge. Det var som sagt ett tag sedan. Men jag tror jag vet hur man gör. Ja, nu är det snart helg, softis. Ja, det är inte många timmar kvar. Nej, det är ju en hel arbetsdag kvar. Klockan är ju typ 5:30 nu på morgonen. Jo, det har du helt rätt i. Mm. Så, men... vad ska du göra under din underbara helg? Det var ju någonting jag skulle göra. Det var säkert spela. Jag vet vad du ska göra på söndag. Okej. Okay. Då ska du spela en Cube World med mig. Ja, det ska jag ju tjej göra. Ja, mm. Rätt i. Helt rätt har du. Gjorde jag det här nu då? Måste titta, hur fast... Nu kommer jag med sängarna. Rakt i handen har jag dem. Mitt i näven! Mm, jag la dem mitt i kiskan. Jag är inte helt hundra på att det var så här jag gjorde, men det kan vara så här jag gjorde. Den är rätt stor. Så flickan! Det här är... Nej, jag måste flytta upp en. Vänta. Ja, nu börjar det lite någonting här. Jag ska snabba mig på. Jag lovar. Du som är byggmästaren, du är ju fan expert på Minecraft. Ja, och de... Man kan ju tro att du har spelat det här spelet förut. Ja, typ någon gång i alla fall. Ska jag snabba mig på? Plopp. Nej, inte. Plopp. Så. Mhm. Mm. Jag satte den bara och råkade sätta fjädrar. Nej. Bubbla, jävlar. Bubblar? Det bubblar från lavan där. Bubblar? Var inte det någon sån där på radio? Bubbla? Ja, bubblar. Det var ju... Någon som var på väg upp till... toppen. Typ på det här som var på TV, kanal 1. Kanal 1? Ja, har ni sett så i kanal 1? Det var alltså musikprogram. Och då var det ju veckans bubblare, eller vad det hette. Ah, fan! Fin! Ja, det var så det var. Det där var riktigt coolt. Men den är inte så industrig, men den är rätt häftig. Sånt där ska vi ha. Och sen jättehög, ska man. Jag tycker den är rätt cool. Jag tycker också det. Det där kör vi på. Man kan byta ut glaset mot iron bars. Fast, nej. Om man vill ha industrilucka. Nej.
Fast det är ganska fint det också. Ja, men nej. Nej. Okej. Okay. Jo, det är klart man kan göra det. Men det där är en variant i alla fall. Man kan bygga hela i kobber med om man vill ha en enhetlig look, så att säga. Utomordentligt jobbat, min kära Watson. Åh, tack så mycket. Designen är ungefär 1,5 år gammal. Är den? Ja, jag kom på den då. Okej. Så det var ett tag sedan. Vad fan! Det var ett tag sedan jag hittade på den, ser du. Jävlar, han slog jävla bebis. Farbror? Ja. Jaha. Det är skittaskigt, men nu måste vi avsluta här. Ja, det måste vi, det blir jättelångt här. Vi ska säga att om ni gillar den här videon som vanligt då, så får ni gärna ge en tumme upp för att visa det. Mm, precis. Och sen kan ni ju gärna få ge en tumme upp för att det blir Let's Play på jag ska bara skrika för att zombie slår på tisdag också. Ja, visst. Som jag ska spela in. Det blir skitbra. Jag vet inte om vi sa det, så jag sa det. Ja, det sa vi faktiskt aldrig. Vi sa att det skulle bli dubbelavsnitt i veckan. Men då säger vi att det är jag som ska spela in det. Ja! Ja, det här kommer vi köra med så länge som vi orkar. Så att det är ingenting som kommer bara just nästa vecka. Utan det kommer vara så. Ja. Och så får vi hoppas att ni är jättenöjda med det. Då ses vi i Möra. Och då blir det FTV. Imorgon blir det FTV, då jäklar. Då blir det fullt press. Då blir det zoo och lite annat. Och raket och zoo. Raket och zoo. Det blir skitbra. Hejdå! Hejdå! Och där ligger en hagelbrakare. Får jag ta den? Nej, fick jag inte. Du har ju en. Ja, vi har 4 skott. Ja, men skott går ju att hitta. Ja, det kan man. Åh! Oh! Oh shit! Shit, hjälp mig! Hjälp mig, hjälp mig! Skjuter! Äckliga kärringar!